Det har verkligen varit en utmaning. Jag har typ försökt i 2 timmar nu. Jag förstår inte vad problemet är. Alltså jag ger snart upp. Okej, så här är grejen. Vi sa upp vår lägenhet, sa hej då till det vanliga livet och köpte en buss och började bygga vårt drömhem på hjul. Vår plan är att resa jorden runt, så följ med oss på vår resa i en Mercedes-buss. Vi har beslutat oss för att lägga golv. Vi var faktiskt inne och köpte golv häromdagen. Vi har dividerat lite fram och tillbaka. Det är ganska svårt nu när det är vinter att hålla på och vänta på att det ska bli plusgrader så att vi kan spackla och vi kan slipa och vi kan måla och sådär. Så för att bygget ska komma framåt nu under vintern så har vi bestämt oss för att vi ska lägga golv. Allting matchar i vårt bygget. Köket, golvet, taket, väggarna, mina skor, min jacka, min byxor, ditt hår, din jacka. Vi älskar ju brun. Vi matchar alltihop. Jag trodde att det skulle vara jättekomplicerat, att vi inte alls skulle komma överens, men vi bara avtalar. Och så får vi bara täcka det sen när vi ska spackla och måla sen. Gud vad svår den här var att styra. Lägger vi golv, så kan vi liksom komma vidare med bygget, för vi kan bygga säng. Och vi skulle liksom kunna börja bygga badrummet och lite sådana grejer. Så att jag har dammsugit av här inne, jag har riktigt ordentligt skrubbat hela golvet och dammsugat en gång till. Nu lägger vi golv. Så, nu har jag typ dammsugat 3 gånger här inne, eller inte mer. Och jag har moppat golvet typ 3 gånger. Nu är det dags att lägga ut XPSen. Jag har köpt en sån här XPS-underlag som ska isolera lite, men mest är det ju för att golvet liksom ska bli lite isolerat, ljudisolerat och att det inte ska svikta så mycket typ om det är några ojämnheter. Jag har aldrig lagt ett golv så det här ska bli jättespännande. Vi ska lägga vårt golv på längden. Så då ska man lägga den här på bredden. Så detta är ju dagen innan vi ska lägga vårt golv. Det är sjukt vilken skillnad den här XPSen gör. Det är bara 2,2 millimeter, men att sitta på golvet nu och att gå med strumpor på golvet är varmt. Det är rätt sjukt faktiskt. Det här är alltså dagen innan vi ska lägga golvet, eftersom att det måste akklimatisera sig till rummet innan man lägger golvet. Så att det här gör jag dagen innan. Så att jag bara ska kunna lägga golvet sen imorgon. Och jag är så taggad på att lägga golv. Det ska bli så nice. Alltså då kommer det verkligen se så fint ut här inne. Nu har ju typ golvet varit det som har gjort att det blir fortfarande fult. Jag längtar också tills vi kan måla våra väggar. Det hade varit nice. Alltså jag trodde aldrig att jag i hela mitt liv skulle lägga ett golv. Helt galet. Tänk vad man får för sig på äldre dagar. Det är så roligt att testa nya grejer. Min mamma har alltid en sån här grej att hon varje år testar en ny sak. Hon säger alltså, gör man inte det då stagnerar man. Och jag kan verkligen hålla med om det, att när man blir lite äldre så blir man lite bekväm. Och om man liksom inte testar nya saker eller utmanar sig själv, då liksom man utvecklas ju inte. Och man stagnerar helt enkelt. Vi gick ut med ett meddelande förra veckan om att vi bara kommer ladda upp videos nu framöver varannan vecka. Och det är för att vi känner att
många gånger så blir det liksom samma sak varje vecka. Till exempel så här, man slipar i 2 videos, man spacklar i 2 videos. Alltså, det blir kanske inte jätteroligt för er att titta liksom på samma sak flera gånger varje vecka. Samtidigt blir det ju också lite problem nu under vintern när det är minusgrader och vissa saker kan man inte göra så därför att det har varit väldigt kallt ute. Så vi kände att det här tog bort pressen på oss och stressen över att hela tiden leverera nytt innehåll varje vecka eller liksom spännande innehåll varje vecka. Det här gör att så här, vi kan filma när det faktiskt händer någonting stort för vi har 2 veckor på oss och så får ni se det och sen så kanske de här grejerna som ni har sett förut, att slipa och spackla, det gör vi fast liksom lite bakom kulisserna typ, för att ni har redan sett det 2 gånger. Men det här kommer ju bara vara under de här månaderna när det är så kallt, när saker tar lite längre tid för att det är minusgrader och sådär. Det har ju också inte varit en hemlighet att jag har tyckt att det har varit väldigt jobbigt att vara i bussen när det har varit väldigt kallt. Det har varit när det är de här dagarna när det är väldigt grått och det är minusgrader och man ska liksom gå ut i bussen och jobba. Det har väl märkts på mig väldigt tydligt att jag inte gillar att vara i bussen när det är sånt väder. Men nu i 2 dagar så har det ju varit superfint väder, det har varit sol, det har varit varmt och då blir det så här, gud det är kul att vara i bussen igen. Alltså vädret spelar jättestor roll för mig och hur det känns att bygga och sådär. Så att det känns också skönt att när det är minusgrader ute så måste man inte vara i bussen för att man har lite längre tid på sig att producera bra videos. Vilket gör att vi också inte behöver stressa så mycket. Så att jag hoppas att ni fortfarande vill titta på våra videos och att ni fortfarande peppar oss och stöttar oss och sådär. Vi tycker att det är skitroligt och vill verkligen inte sluta. Men det gör liksom att det känns lite lättare allting. Typ. Så glöm inte att prenumerera på kanalen och klicka i den här ringklockan så får ni notiser varje gång vi lägger ut en video. Så missar ni inte några videos. Halva golvet gjort. Innan så var det ju typ en slang här som var till det gamla elementet som vi plockade ut. Det var lite mäckigt och lite komplicerat och lite smutsigt och lite sådana grejer. Men det är i alla fall borta. Vi har lagat det hålet där så att nu kan vi lägga golvet. Jag vaknade i natt och inte kunde somna om och så låg jag och tänkte på det här på vad jag behövde veta innan och på om jag var förberedd och på vad jag behövde kolla upp och på hur man skulle göra och jag läste läggningsinstruktionerna igen och jag var ganska självsäker men nu är jag inte så himla kaxig längre. Men vi fortsätter. Och det har verkligen varit en utmaning. Men jag tror att jag börjar få kläm på det nu. Alltid lika spännande när man inte gjort något sånt där innan.
ett litet pussel att få ihop allting, för man får liksom inte avsluta en med en skiva som är mindre än 30 cm. Vilket gör att det blir lite komplicerat. Alltså jag är snart upp. Jag har typ försökt i 2 timmar nu med samma rad och jag förstår inte vad problemet är. De 2 första raderna jag la var liksom kortare och den 3:e raden går hela vägen genom bussen. Och så fort jag försöker sätta ihop allt så spricker det någonstans. Jag förstår inte hur... Och så trodde jag nu typ att jag höll på att få ihop det, men när jag vände mig om så hade det lossnat. Jag har liksom inte tålamod för sådana här grejer. Sånt här ska liksom bara funka. Jag förstår inte. De bara, det är jättelätt med klick på golv. Du bara klickar i det. Ibland önskar jag att man kunde klona sig själv till 4 personer. Då hade det nog varit mycket enklare. Alltså jag ger snart upp. I did it! Woohoo! Never give up. Så shit, det var nära där alltså. Nej! Det ska inte! Shit! Det är också det här när någonting har varit väldigt utmanande och så klarar man det. Jag höll på med den här raden i 3 timmar, men jag la golvet. Shit vad jag är grym! Det får man inte säga. Men det gör jag ändå, för alla är inte här och kan säga det, så jag säger det till mig själv. Åh, fint det blir! Ska visa er. Kolla! Nu är det bara 2/3 kvar. Jag har krypit runt på golvet i 5 timmar och ändå inte färdig. Så jag tänker att jag skiter i det nu. Jag orkar inte mer. Det är så jobbigt där för kroppen. Men det gör mig lite orolig, det här med att det är kallt ute och vi liksom måste köra med värmare på nätterna. Det känns inte så himla kul. Men vad ska man göra? Det är så det är när man bygger buss på vintern. Det är väl därför alla bygger på sommaren. Men det kommer bli så fint när det är färdigt. Vi får fortsätta med dansgolvet imorgon istället. Så godnatt. God morgon. Ny dag, nya tag. Jag känner att jag har ny energi till mig på det här projektet. Nu gör vi färdigt där. Det här är ju det svåraste jag har gjort någonsin. Det går mycket bättre idag, det känns bra. Det går framåt. Halva golvet är lagt. Gud, det är verkligen ett kallt golv, laminat alltså, shit. Men det är tur vi bara ska vara i varma länder nästan. Och man köper på tofflor bara. Jag har ju ändå så här superkalla fötter så jag måste alltid ha tofflor på mig. Gud, det här blir så bra. Det ska bli så kul att visa Alison och se hans reaktion när han kommer in, för att han har inte sett golvet. Så jag är så taggad, det ska bli så kul. En grej som man inte tänker på är ju att mönstret måste ju också se bra ut. Flankorna är ju likadana när man köper dem, typ 6 eller 7 olika mönster. Men jag menar, då måste man ju titta på hur man lägger dem, för man vill inte ha samma mönster jämte varandra. Så det jag håller på nu är ju att lägga ut allting och kolla så att
Ja, men mönstret blir bra liksom. Men det är ett litet pussel. Jag vill att det ska bli så snyggt som möjligt. Först tänkte jag att jag inte skulle behöva öppna den sista paketen och lämna tillbaka den. Men det blir lite knepigt att få ihop mönstret. Och spontant känner jag att om det händer någonting med det här golvet, om man vill byta ut en planka, då kan det vara bra att ha lite plankor över. Så att jag öppnar ett nytt paket för att liksom kunna få ihop ett riktigt nice mönster. Men också för att kunna ha extra plankor. Det kan ju vara så att det här golvet slutar göra. Alltså de slutar göra det här golvet. Och då måste man byta ut hela. Och det känns lite jobbigt. Så att jag öppnar ett nytt paket. Och då har vi lite reserv också om det händer någonting. Eller whatever. Man kan ju tappa saker. Så det går sönder och sådär. Så att... tips. En, två, tre, fyra, fem plankor till. Oh my god. Är du redo? Ja, så redo. Alltså där! Åh! Okej. Wow! Damn! Vad duktig du är! Wow, babe! Beneath the Så bra ju! starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight. Nu är vi i Jag golvet. tar flytta in nu. Ja, nu bara lägga ut en madrass. Exakt. Men jag är så nöjd. Alltså färgen blev så himla bra. Ja, du är så grym på det här. Det blev jättebra ju. Ja, men det är svårt att lägga golv helt enkelt. Ja. Som vi har sett. Det har varit så kul att hänga med er den här veckan. Det var lite tomt i söndags. Ja, verkligen. Det är inte jätteroligt för er att titta på 3 videos när vi slipar. Så att det är lite för er skull också. Också kul för er att kika in när det faktiskt har hänt grejer. Bara till våren, sen kommer vi köra igen Ja. varje vecka. Så ni får hålla ut till dess. Ja. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att prenumerera och lämna en liten fin hälsning så ses vi om 2 veckor igen. Hej då! Hejdå!